Nej, det är det. Aj. Gör så här. Gör så här. Gör så. Gör så. Gör så. Du brakar. Bästo. Snyggt. Här. Så här. Men sitt still. Ska vi lägga den här? Jag har förstört mitt fina frisyr. Gå. Ska vi se. Gå då. Du kan ju. Oj. Sassa. Titta vart kameran är. Titta vart kameran är. Nu stängs kameran av snart. Lilla kött. Gå då. Titta. Kom då. Gå, ett steg till. Oj, vad tyckte du? Vad tyckte du? Ska du ta kameran nu? Ja, nu kommer du ta den. Oops, nu ramlar du. Nu stänger vi av kameran. Oops! Oj, ramlar du? Hej! Oj då, ska vi ta upp dig?